30 at 05, kasta en tärning, ser jag. Hur många möjliga utfall finns det? Så tärning. Så har vi, hur många sidor är det vanliga? Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så har vi 6 möjliga utfall. B. Hur stor är sannolikheten att du får en etta? Så gynnsamma sannolikheten att en etta. Så har gynnsamma, det är bara en etta av 6 möjliga. C. Ungefär hur många ettor bör du få på 3000 kast? Så kommer ni ihåg här nu då. Delen. Och hela. Så har vi andelen då. Man tänker en sjättedel som andelen. Och sen hela som är de 3000 så här. Så har vi delen blir det 3000. Och det besvarar med en sjättedel. Så om jag tar ett där så har vi 3000. Vi där med 6. Så har jag 30 är 5. Så det ska vara 500. 500 stycken. Ettor. Skulle jag förvänta mig att jag får.